Kan du fixa tuckbenet där? Precis i mitten där. Kanske du kan. Kom då, Jensa. Kom då, Jag Jensa. tror att James inte kommer. Kom. Nu kommer Jensa. Bra, duktig. Upp och hoppa. Så, ja, bra. Jag kan använda ficklappar så kanske man ser lite. Så. Duktig, Jensa. Duktig. Vill du sitta där? Ska du bli lite filmad, tänker Hugo? Ja, så fint. Så. Kanske man ser bättre James som på filmen. Mm. Inte på ögonen bara. Okej. Vad är det du ska filma då? Inte Bambo Jameson. Peter, hej. Inte på ögonen. Okej. I see. Ja, men inte på ögonen. Okej. På nosen. Nej! Då vill han inte bli klar om du gör så. Inte på ögonen då, Hugo. Gör inte så då vill han inte vara klar. Tycker du allt? Mm. Tycker inte jag. Hej! Hej då!